Här ser ni en betongmixer, betongblandare alltså ifrån NMV Group. Vi har ju byggt såna här i många år. Och det är väl där vi har fått styrkan av det. Från tidigare ägare som har börjat att ta fram de här fordonen. Sen har vi vidareutvecklat dem under många år och nu börjar vi ha en riktigt bra produkt. Som många vet så är ju alla arbetsplatser olika, så vi kundanpassar våra fordon efter kundens önskemål. Det som är jättebra med de här betongroterarna är att du har ju en maxhöjd på dryga 3,20. Och då tar man sig på de flesta ställen. De finns i olika storlekar, påhängsrännor i olika längder. Och sen har man släppolja med vindar och sånt som man kan spruta på maskinerna. Sen har du ju att du kan bära med dig då acceleratormedel eller fördröjningsmedel i de här sika-tankarna vi har. För den går ju att få eluppvärmd och så är den ju då isolerad också, så att då klarar han kylan väldigt bra. Så tveka inte att kontakta oss här på NMV, så ska vi försöka skräddarsy era fordon.